Koordinater för herr Fröjer om. Det känns lite som ett katt och råtta lek då. Vad det finns. Här finns det ju inte på den här gubben, men som du tror jag hade hittat, och så finns det på här borta, så finns det ju koordinat. Och då är det ju lite det här katt och råtta köret att jag gör så att jag går in i inspektera. Vänta, vi kan gå tillbaka ett snäpp. Här, den där är bra att ha. Det är alltså nyckeln 3222 är nog Skogskyrkogården då. Sen hoppar vi bort här. Och så här nere går jag in då och kollar på vilka nätverksanrop som görs. Och nu är jag lite halvkast på det här. Om vi tittar, visa karta. Boom. Har vi inte ett... Här har vi väl en sak kanske. Fast det är pigg. Vi ska inte ha sånt vad vi ska ha. Jag gör inte det här varje dag. Kanske här då. Search text. Här börjar vi komma ner. Ja. Och då ska vi ha här Fröjel säkert här, va? Det är fel kyrkogård. Det är fel kyrkogård. Det brukar vara att man kan liksom lägga in. Är den här om flytta? Ja. Det. Om vi slänger på Gunnar Kåreföjer här då. Där. Här har vi han. Och då så ligger han där, ja, tror vi. Tittar vi då på den så säger de att han ligger högra hörna, va? Ja, det är Bromma skogskyrkogård. Ja, men då var det ju lite rätt på det förra. Jag trodde det var riktiga skogskyrkogården. Och då går vi bort till Kåre och så säger vi att han ligger ju inte där, va? I fel skogskyrkogård. Eller Skogskyrkogården.
det här känns bra. Då är vi på Skogskyrkogården där. Och då får vi se vad de här koordinaterna räcker till då. Det är inte där. Ja, så testar vi. För det brukar vara enormt mycket strul med olika grejer. Ja, men det känns bra. Så den satt som smäck då. Så det här är alltså ett rörligt mål enligt mina ovetenskapliga grejer. Så den här duger väl nu då, som är tjänst. Och här lägger de ju ut det då i riktiga koordinater, och det där kanske är något annat. Är det till 90 någonting. Sen finns det väl lite andra varianter då, att man gör dem i, som svenska gravar, där lägger man det här till 90, om man får göra någon. Då går jag till den här tjänsten, tror jag, för att fixa det. Den rl.rss. Men jag skriver in den där koordinaten, nu ska vi se. Så lägg in bra sökning där. Och det som är bra egentligen är det unika namnet. Som jag inte hittar här då. Där. GP-key kallar de det nu då. Och då gissar jag att det där är gravplats, kyrkogården, och det är den.